Ska vi gå och spela boll? Han tycker nog mest vi ska plantera om en rabatt. Tycker han? Vad säger du, Sara? Tycker du vi ska spela boll? Vi kan gå ner och spela boll. Ja, Walter tycker jag det i alla fall. Så här är det. Ja, jag hänger med. Jag hänger med. Ska vi gå då? Ja, kom då. Ja, skynda dig då. Nu går vi. Ja, nu går vi ner. Här. Skynda dig då. Skynda dig då. Ja. Ja, nu går vi. Det är bäst du går före. Ja. Har man nej, men bra åt helvete. Hela rabatten. Tack för det, Walter. Ja. Och där borta var mina nya små plantor. Ja. Snyggt jobb, bra det. Jobbat hörru. Där är vad har du gjort där? Men nu går du i skiten här, Olle. Vad har du gjort där? Va? Han är lugn och skön, kan jag säga. Mm. Så här har vi det. Varje dag.